Oj. Kolla, jag har gjort en luka. Kan du köra nu? Kom. Oj. Åh, vill du ha kepsen? Åh, fel håll. Jag tänkte att jag skulle se honom lite, men jag gör inte det. Ja, det är gott. Det blir bättre om man häller. Du ska få igen nu, tack. Titta på den! Oj! Oj! Den blev nog rolig den.